Ja, de pekar ut i vattnet. Det var ju konstigt egentligen. Ja, jag säger, ja, vi ska ju springa ju runt där. Ja. Jag tänker, det var ju på den här. Här hade vi ju många. På här hade vi nog många sådana där här framme. Men då kanske man måste slåss mot mer än en. Och det kommer inte jag klara av. Level up. 2,6. 600 till då. Och sen kan man använda Uchi Katana, tror jag. Var det level 15? Kanske var level 16, för då kommer jag använda så att du kommer upp till typ 2,9. Nej. Den var inte så bra ändå. Jag tänker bara 115 plus 22. Ja, vi kollar väl då. Ska vi pröva på bossen igen då, eller? Nu har vi inte så många själar att förlora. 68. Ja. Vi prövar. Vi har gått upp några level. Vi lever främst dexterity för att kunna få tag i Uchi Katana som vi hittade. Nej, det är 200 lever. Aj då. Heal. Alltså, det är satan när han kommer in i andra fasen. Vilken jävla suger jag är. Vad suger jag är när han kommer in i andra fasen. Tryckte jag på andra gången när jag dog där borta. Kanske jag inte gjorde. Jag tycker det inte är bara för att vi har rätt kant. Skit. Okej, det kändes som att det gick väldigt bra i början. Och sen kommer han in i den där andra fasen som jag ännu inte har fått grepp om.
Lite för gira där kanske. Aha, få in healen. Springer vi in och hoppar och... Stamina för att göra någonting på. Brutt! Alltså, åh, vad dålig jag är på andra fasen! Jag blir så irriterad på mig freaking själv! Jag blir så irriterad på mig själv. Det enda jag har att säga. Jag blir så irriterad på mig själv. Om en vecka kommer jag tycka att han är så jävla lätt. Det är det som är det tragiska med hela. En vecka. När jag besegrat honom kommer jag tycka att det kommer bara helt plötsligt klicka. Det är det som är grejen. Han är ju värre än en karusell på grön och rund alltså. Ja, nu är jag fucked for life! Får chansen, då kan jag inte missa så här. Är det bad timing? Bam. Då ramlar jag ner här. Nej. Bam! Det är katastrof! Okej, jag tror nog var personbästa. Personbästa.
Hoppa! Där. Pam, pam. Okej, nu är han och jag igen. Nu dör jag! Ja, ett sätt är ju att skaffa, inte, det var ju det jag gjorde förut. Drog iväg och grindade lite för att få liksom gå upp någon level. Men jag känner att det inte är så jävla roligt att göra det. +15 +22. Ta väl den där ändå. Jag tycker hundarna fungerar bra ändå. Distraherar emellanåt. Okej. När han gör den är det bara glömma att hoppa in där. Där. Skit också, han missade två hoppattacker på honom. Okej, okay. Nu är han och jag igen. Och nu är jag typ snart där. Jag hinner inte rulla. Dödsräknare gånger två. Gånger tre nu eller? Är det 30 vi ska? Eller är det... Nej, vi tar en till då. 31. Nu har jag tryckt det. Fan, jävla junk. Jag är så jävla sugig. Jag orkar inte. Orkar inte. Grinda... Levels, strength eller något sånt där. Jaha, okej. Okay. Satan, så kan räcka vi döda där. Time för healen, nu kom den här gången. Går det inget bra. Nej, han är inte heal upp. Jag måste nog ut och se till att komma upp någon level alltså. Det här går riktigt jävla dåligt alltså. Uchikatana hjälpte inte. Jag behöver få upp min damage mer. Jag måste göra, istället för att göra typ 60-70, så behöver jag dubbla det där egentligen.
Och jag vill inte levla upp det här vapnet, för det är ju... ett vapen som vi troligtvis inte kommer använda så mycket. Alltså... Såja! Såja! Hej då! Hey! Kom igen nu! Ah, fucking beefcake! Fan vad nöjd jag är för stunden. Det är bara första bossen och jag känner mig så här typ som att jag skulle nästan ha varvat spelet. Fy fan. Ja, det var skönt! Skönt, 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 skönt! Åh. Åh. Åh, härligt. Grymt, grymt. Yes, sir! Well done. Thank you, sir. Det var ju supertrevligt. 12 000 runes. Det är tre levlar. Vi kör Vigor och sen... satt och... okay. Ja, nu. Den här gången på något sätt så... tror jag att vi fick... hundarna levde lite längre som distraherade och jag lyckades få till en till sån här stagger attack, vilket gjorde helt enkelt att jag tror det var det som föll avgörandet. Och sen lyckades jag på något sätt hålla mig nära honom när han gjorde sin 4-ish spinattack. Okej, okay. Vad är det här för spännande? Det brukar alltid finnas loot när det finns såna här passager. Frågan är om man ska hoppa upp åt... ja. Ligger musiken och spelar lite bakgrund i den. Stämning. Men det här är ju också... alltså spelet, kom igen nu. Det här, det var ungefär så här grej som också Dark Souls 3. Där nere efter vi har dödat bossen.
fick vi en bonfire, om man säger så. Sen kommer vi upp för trapporna. Vi har mött noll gubbar, noll fiender, ingenting på vägen. Vi fick en till resting place bonfire. Och här har vi då Stormvale Castle. Det går... Okej, vi börjar med att ta... Den här vägen då. Jag är inte den som är den, men nu är det äventyr. Det här ser det så typiskt Dark Souls-ish. Fire Grease. Trina's Lily. Don't you dare. Ja, vi kommer inte kunna hoppa över det här i alla fall, hur vi än gör. Där har vi items. Här kommer vi inte ner någonstans. Nej. Och här var... Ja, just det. Det var här nere. Ah, tree. Okej. Okay. Åh, fan vad skönt. Alltså, jag är fortfarande så nöjd över att jag klarar första bossen. Även fast det bara är första bossen. Men nu... Det är nu handlar det om att hitta ett... vapen, magi som man gillar. Som man bara kommer... Mm. Efter man besegrar bossen, då är man så här odödlig, känns det som. Se att det står några killar med fackla där uppe. Ja. You there. Come over here, won't you? Okej. Varför viskar du för? Up. Could this be Grace? You're tarnished. Ja, det här var väl också man fick se i trailer, va? I would advise tror jag. Against taking the main gate into the castle. It's tightly guarded by hardened old hands. Oh, try the opening right here. The guards don't know about it. You'll breach the castle undetected. Yes, that's the spirit. Jag tänker så här. Kind of like. En trean har jag för mig att det blev katastrof i trailern eller något sånt, tror jag. Jag har för mig att jag sett något sånt. Use that opening to breach the bla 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 bla. Golden rune. Där ska vi komma ner någonstans då. Aha. Try fingers. Butthole! Oj, vänta. Anta att man kan falla ner någon annanstans än här uppifrån i alla fall, hoppas jag. Try right. Oh,
Alltså det är ju värsta grymma öppningarna i det här fortet. Det här ser ju ut som att det är typ någon drake som har varit. Tack för det tipset där. Där skulle jag vilja praise också. Dragon ahead, det lät ju inte kul. Smithing stones, då skulle vi kunna uppgradera ett vapen i alla fall någonting. Bird! Antal bird. Ah, bird! Då har vi en restplats. Birdie, birdie! Det är ju loot. Den som är där vi vill åt. Okej, vi gör så här först då. Oh, bajskorv. Vad är det för jävla svärdpinne du har? Svärdfötter? Damn! Bird, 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 bird. Bird is the word of the bird, bird, bird. Ja, jag måste ha två för att höja nästa flaska, okej. Okay. No sacred tears. 5-1, bra. Det är det vi har. Level up, det går inte att memorize spell. Antar att ja, där uppe har vi ju riddare. Då känns det här som en sidequest-passage som vi ska då försöka göra. Men nu vet vi om att det finns en fågel här som vill attackera mig när jag springer förbi. För jag tror om vi droppar ner där. Block R2. Så ta. Han är lite vinklipp den här. Nej, men så tror jag att man hoppar ner här, får looten, sen går vägen tillbaka runt och så kommer man ner där. Okej, innan vi hoppar hela vägen ner, kollar vi den här vägen då. Den andra kakaduan satt i trädet där. Fanns ingenting med den där kakaduan. Jag gillar de här stråkarna som går i bakgrunden. Skönt att du ignorerar att din kompis bredvid ligger där och är död. Han bara föll. He fell from the sky. Men du bara, nej. Det är helt okej. Okay. I don't care. He's not a friend of mine. Tyckte det lät som att det bolts. Det var inte värt det här. Undrar om vi kan man... Nej, vi kan inte använda. Jag tänkte om man kunde... Nej, där går inte att komma upp. Då hade det varit lättare. Kolla, ingen loot i Serber runt omkring. Det här är det man gillar. Jag gillar med Souls-spelen. Ish. From Software-spel kanske man ska säga. Just att... Det här utforskandet. Det här letandet efter loot. Det här... Man vet inte vad som väntar runt hörnet. Oh. Ok,
Okej, vi hoppar ner här. Så gör vi sådär. Double kill! Så.